ja. Asper. Man är ju DS. Det var ställt. Ja, DS med Mario Party. Men det är en double battle. Andreas! Joe Landet samma fast. En är multi-battle. Och då är det kan ta nu så för du. Det är mycket först. We fjord player. No. No. Okej. Nej, just. How many people? Fyra. Ja, det är just två. Han är shiny herder. Andreas! Snäcka! Vi spelar Pokémon! Spela Mario Party! Fuck! Titsacka! Seriöst? Det är ett sagt, det var Mario Party! Hur så kom jag ner? Jag är man klapsar. Nej! Nej! Andreas, jag fucking dräper det alltså. Och andra med snett jag lyckan. Ja, det kan Ja, klapsa. ja. No! Jo, jag vill lite då. Oh my god. Jag vet inte ratte. Fast Jadja. Så flyttar först här. Okej. Då ska vi välja Luigi. Asbang! Jag tror jag var tidigare lyck. Ja, får jag en går? Ja, men då bryter på allt sagt med puls. Du får Jo, dikta med sig. Ja, Kurbana. Kurbana. Ah, det är mest. Vi har kontrollaren. Ja. Han tycker det. Jag är van vid Nintendo. Så lever inte mindre ett och så. Ska jag tacka? Nej, det är slätt Det tror jag inte kontrollen. hela banan. Nej. Lätt att lära. Fuck. Nej. Jo, vi spelar något PlayStation. Jo, men kan du Luigi äta PlayStation? Nej, men Nämligen. Ja, äntligen kommer vi förstå. Vi törs läsa. Man ska alltid läsa. Alltid läsa. Man ska alltid läsa. Nej! So far so good. Nej, det är nice. Och it's better version. Det är nästan. Det är så bra. Serie. Helt väg. Det som vi inte får klara trusla, det är som B och X. Exakt. Det är riktigt snart. Sätt och Kan jag säga? och P-ver Household är spel. Här bara. Ja, Och seriöst? här. Nu ska jag göra det. Och jag tror inte så är det att det är allsett till så är det Ja, det är ju så. Ja, i dag alltså. Det är tant bättre va? Asper. Luigi Star. Okej, jag kan... Ja. Är det inte ett bomb i shoulder? Hej! Fuck, jag har bomb! Det kör Hej, kan jag jag på. få snabba hits? Jag får inte säga det. Nej, för att det är bomb. Jag tycker spelbry med. Okej, vi är bra. Vi kan inte bara hoppa. Ja, vi hoppar just där. Ja, och så står det... Okej. Vi flyttar upp en berg och hoppa. Alltså vi Andreas! Här var Andreas. Jag har ett S-back. Hej! Jag Kan man bara höra? Pussa? Eller hur man... Ja, det är... Okej. Hur igen? Ja. Quick, är det så snabbt? Jag kanske stäcker. Det är vi arga. Men fan, jag pekar på penseln. Då blir han. Ja. Så man ska hjälpa för den där för att bo i en band. Jag kände körde men... Andreas! Men kan det be? Montage. Ja, finns sånt där. Allt tror Ja, så jag ska ta Ivy. Ja. Och så gänkar man här. Så nu brukar jag öppna Tor han tänker. Nej. Så tog Ja, men törstar du det. Andreas, törstar du kötta? Så. Rädd. Ja, nu. Man ska inte tappa vid ner det. Andreas! Allt det ska Tor jag inte för länge. Right. Kan du? Och Y kategori.
døye. Nei. Hoppar Andreas. Vent så. Tim hoppar du. Okej. Det är nice. Ja. Tog jag upp? No. Hoppa Andreas. Okej, är så. Linda. Okej, just nu. Erstid. Y. Jag var inte fibra. Hoppa. Hoppa här. Pussa. Det är bara hoppa. Yeah! Okej. Första där. Ja, Ja, det det där är ser- X för Andreas. Ses. Linda. Orsaka! Så det är det på det. Jeg skal ikke gjøre det for det. Nej! Okej. Ok, uker det. Vi till överst. Ja. Så er styr pussa her. Så är det. Hei! Ja, hoppa. Ja, det lykker ikke. Jag blir inte åt mig. Hvor tykker jeg slækker for. Det ska gå! Nej, hoppa. Kom igen, Ray. Kommer. Ok, og så... Nej! Lykker ikke! Inte ratta Andreas. Inte ratta. Det lykker ikke, spør. Okej, må inte han hoppas nu. No. Jeg gjør det, det lykker ikke. Nice. Det lykker ikke, spør. Det I'm Det sorry. skulle vara så helt. Ja, tror du så? Kan ni Nej, Jag synar här, synar här. Ikke omma. Hvad skal Det är sagt, det är sagt. Åh, ja. Nej, så gör det okej. så er det lækker. Yeah! Ja, kolla! Vi klarar det! Yeah! High five! Ja, det High five! lykker ikke. Vi står där på handen där. Är det den här? Det lykker Alltså, när du ikke. regn behandlar med nöjd, ja? Benjamin vinner. Halvt nere. Nu är vi inte uppe. Det lykker ikke. Vi var upp luften. Man hoppa. Der tror jeg, man hoppa jo og fått i over, så datt man nye. Att det bästa minigame ever. Ja, det är awesome. Tänk vi måste vi pengar. Ja, jag väntar pengar. Får vi tycka? Jag tror inte vänta pengar. Hur skulle vi vara säkra? Teckna ett ladden med från. Aldrig har varit. Teckna. Den undan i frukten att teckna. Ja. Tack Filip. Tack Filip. Tack Vad ska Filip. man? ska bara ränna rakter om. Kan man hoppa? Ja, ja, så lätt kan det ju. Han ser så sjuk ut. Vi säger. Och spräck. Nej, jag säger då inte. Andreas ska inte... Jag säger Du då säger att inte. du spräcker det, vi. Vad spräcker? Det räcker då man. Alla spräcker Att den det är här. elder! Ja! Att det var well earned money. Easy money som man säger. Ska du teckna? Näst förteckna. Teckna das med! Bra Vida. Minimize. Jag hoppar i hög. Okej. Ja, kan man inte finna här åt oss man lite? Ja, jag hukte inte. Kan det vara? Ja, Ja. eller bara Här på tror. Så jag går där. Swipe card. Kosta. Inte. Jag vet inte vad det är. Ja, men kan man inte in och göra en minigame åt oss man vill? Ja. Okej. Det är som nästan shortcuts. Okej. Så tror det är mini. Ge upp! Kan det? Okej. Nej, det är åt mig. Får vi förra? Forgot to panna där. Forgot. I'm done. Done. Nej, för mig. Megashroom. Att det var så gott det där. Ja. Hej, det. Fuck att det var gott det där. Ja. Oh my god. Nej, men det är great. Att det var gott. Blame it on the game? Nej, det är great. Ah, great. Är ett av det sur första. Nej, jag börjar också inte inte lära sig. Ja, kvar är det till tyska. Jag ska lägga dicken. Jag kan inte- Tyska allt press to move forward.
lower. Hva skal vi hit? Ja, vikinger. Okej, så vi ska gänga undan här. Jag hoppas det kommer bli en... Jag tror vi gör det lite innan. En ny game. Ja. Fuck you. Alright. Och så flyt till Ukraine. Du hade ju så släppt då för party. Vi kunde inte flytta och kunna lägga sig det. Det är Ja, bara så att alla är säga. saker. No! Save me! Save me! Nej. Tajma like bättre än Vi är inne. Vi är mycket hässer. Oh yes! Andreas. No! Nej. Någonting. Okej, tid är min dig och du bjärgar mig, okej? Nej. Du bjärgar mig. Jag tror vi ska Tack för det. Jag spär. Hej. No! Jag hade! Nej. Jag spär du var det. Never boy! Haha. Du bara touchkont Andreas. Ska jag bänka en? Ja. Kan svänga med. No! Jag kan säga. Nej. Nej, jag kan hämta. Jag hade det. Jag har alltså fyrt det. Jag gick fjärde för nu. Ja, det var det. Jag ska tänka allt lite den här Ja gången. men, Han tog till en kran eller vad? vi ser pänkar. Nej. Åh, jag hon tryna ground! Damn. What a turn of What a events. twist. Du är attast. Och så säger jag där främst. Started from the bottom. Du startar där. Och allt touchig, vi tror inte nej. Okej. Då touchas inte så stäcker det där. Ja, okej. Okej. Okej, nu är det för jag hade till först runt. Jag släpper Först då, liksom art som finns. Det. Okej. Han vinner. Can you beat that? Huh? Punk? Han är bara 20 kronor tror jag. Han bara... A och B. Starta kanon. Jag ska styra det. Du är snabbt, nej. Tror du knappt det är... Så ska ni gita. Ja, okej, nej. Jag gick det ötra högt till alla. Ja, Ja. okej, no. Kvöknet! Alltså jag högt till bara pänkar för att inte välja och ta det. Ja, så då måste jag. Tack för det! Kan vi sitta bara nu och... Att det är det. Hur funkar det? Ja, jag ska bara gita kvartet. Ja, men till att jag helst han ska parkera då en av mig. Och så äter jag igen. Det är det synd. Ah, dejligt. Wow, Men du tvär mig samma. Ja. Jag vet så länge. YX. Det är så man kunde. Vann jag lycka alldeles till för pengar? Det är allt vi bjärgar. Farspengar. Ja. Ja. Jag tycker inte slätskammar. Utsämma dig! Låt säga 21 för att det är. Vänta. Att det liksom skamma. Så vill han... Skaven. Så vill han ändå. Ja, ska vi? Det värsta chansen. Ja, det är alltså så går vi inte. Come on. Och så 3 här och så 20. Fuck, vänder mot bröder. Ja, säkert. Det kostar det. Ja, ett. De har ett. Ja, det fanns 100 kronor! Oh my god! Skottar det där ut, Andreas. Kan droppa det ut? Alltså jag tror här och nutcher här. Allt på inte där chatta. You're lucky dog indeed. Fuck, dude. Svin. Well, what a twist! Ja, det är så. Åh, det kan jag inte stöja. Förstånd! Det där! Skotta Är det där! ena? Nej, fan. Vi stannade 4! Åh, nej! Dotter vi dör tillsammans! Dotter vi dör tillsammans! Ja, det dacht jag inte.
Och Linda som är Attas. Clever girl. Yeah! Och så tar jag till att Ja, vänta alltså. Vi tar ju bara bushväck. Vet du, Linda skottar där. Skottar där, wow! Det är lite också att det Linda! Då kör vi väl. No, Esper vinner. Obviously, Esper vinner. Linda och bara att som vill. Taktiskt då. Fan, fan, Allt det här är taktiskt. Vad heter Lottery Star? Everyone's number Hon star. har haft det ganska, but no, Esper noterar sig. Jag hade Lottery Star typ. Next, let's see. Points! Bim, bada, boom! Ja, 100 kronor. Bara bim, bara bam, bam. Igen, är taktiskt. Bonus star. Bonus star. Each player first minigame star. Esper. Ja. Ja, Tada! det är inte något sådär. Oh my god! Det tappar Asper du igen, så det är nog seriöst. Jag vet. Och i det där blir Poäng! Star, Esper. I wonder who! Andreas! Nej, och så blir det ett sportmistake så blir det Okej, Esper. så blir det vid Ödlån Andreas. Första check på kolla, jag har 6 Ödlån Andreas. Luck. Mors. Happening! Ödlån Andreas. Ödlån Andreas. Tada! Andreas. Chyba jeśli ty där Virgin Star. Ja. Final results. Ja, det är inte det lever. Nej. Varför är Jedi med så dramatiskt? Ett videodress för... Åh! Vi snackar ju Tada! Dock istället för att knappt av en E-man. Ja, fan. Du har också... Andreas. Take a spot det är... Konfetti! Först var text i det, nej. Det är inte gång man säger det. Woo! Eller näka så. Nå, kan vara stövan. Jag vann det Lottery till. Jag vann spelet till. 6 freaking kött. Har pengar årstökning. Hej, du har inte ändrat sportmistake så är det något... Shit då. Hette det? Hette det? First player.